Jag älskar att laga mat. Det är en passion och det är verkligen min grej. Nu ska jag ge er ett riktigt bra tips. Till såsen använder jag flytande crème fraîche. Det är en helt ny produkt som är hällbar och ger en väldigt god syra till maten. Snabbt, enkelt och supergott. Ha en riktigt god jul med flytande crème fraîche.